Varför gör vi aldrig roliga saker? Och så andas in. Och så håller du andan. Jag uppskattar verkligen omtanken, men det går bra. Så tack, tack. Ja, du kanske skämtar lite taskigt. Eller till och med säger lite sexistiska grejer. Spännande längre. Alltså jag vet inte ens om det är så. Det känns inte som att vi är så himla olika. Nej, men tänk inte så. Skämt åsido, Ida. Så här hade jag tänkt. Transsibiriska järnvägen. Jag är feminist. Alltså det är sexigt att bli förnedrad. Du vill bara se. Jag menar allvar, Denise. Vad kommer du göra då, Cleo? Då kommer du döda mig. Du ska träffa honom och sitter och fixar dig i 2 timmar nonstop och bara. Nej, jag gör inte det. Jag tror inte det går.